Då ska vi köra försöket äh, när det ändras till tre kuler. Hur stor är sannolikheten att bara få vita? Så Sannolikheten vita. Då får jag första kulan kan jag dra på tre sätt av totalt tio. Nästa kula då har det försvunnit en vit kula. Så då finns det två vita kvar. Och Totala antalet har minskat med en så då blir det nio. Gånger och så sen nästa kula, då finns det bara en vit kula kvar av totalt åtta sätt, sådär. 3 gånger 2 gånger 1, 3 gånger 2 det är 6 gånger 1, det är fortfarande 6. Och här då har vi 10 gånger 9, det är ju 90, 90 gånger 8. 9 gånger 8 det är 72 med en nolla efter. Så det blir alltså 720 delar. Och båda här är jämna så det går att dela med 2 och då får jag 3 där. Och 720 genom 2 det är 360. Här så ser jag att siffersumman här 3 plus 6 plus 0 det är 9. Så det här går att dela med 3. Och 3 delat med 3, det går en gång. 360 delat med 3, det blir 120 kvar. Så sannolikheten att få 3 vita kulor, det är en på 120.